13 och 54, matte 2c och matte 2b, c vux 5105. Är x är lika med 10, y är lika med negativ 3, z är lika med 2. En lösning till ekvationssystemet. Ja, det bästa att motivera den är att ni ska sätta in de värdena till varenda. Så om vi börjar med ettan då. Vi ska se till att vänsterled är lika med högerled. Så har vi 10. Multiplicerar det med 3. Multiplicerar med negativ 3. Sätter in den i parentes. Minus 2 är lika med negativ 1. Det är bara en fråga. Är det lika med negativ 1? Så är det 10 minus 9 minus 2 är lika med negativ 1. Det var fortfarande en fråga. Så har jag 10 minus 11 är lika med. Är lika med negativ 1. Det är lite uppenbart, men negativ 1 är lika med negativ 1. Det var okej för det första. För det andra. För det andra kanske jag kan skriva där. Ettan där, tvåan där. Så att ni vet vad jag pratar om. Ska vi ta tvåan då? Så har vi 2. Multiplicerar med 10. Och sen negativ. Subtraherar med negativ 3. Adderar vi med 3. Multiplicerar med 2. Är lika med 29. Är det lika med 29? Så har vi 20. Adderar vi med 3. Det blir negativ negativ. Adderar vi med 6. Är det lika med 29? Då är det 29 är lika med 29. Det är det. Kan vi ta det tredje? Tar en annan penna. Tredje. Har vi 5 multiplicerar med 10. Så drar vi med 2 multiplicerar med negativ 3. Adderar vi med 2. Är det lika med 46. Vi har 50. Vi har 6 och 2 där, positiv 2, är det lika med 46. Enligt mig är det 58, är inte lika med 46. Så jag skulle svara nej. Och där är motivation som jag har gjort.